Välkommen till Umeå Bible School här i Umeå. Det är en bibelskola som passar alla. Vi vill med den här bibelskolan hjälpa dig att få lägga en grund i ditt liv, men också för din framtid. För mig har det varit jättenyttigt att gå på bibelskolan, för att din tro får växa, den får blomstra och du får bygga ditt liv på Jesus. Jag skulle rekommendera alla kristna att gå en bibelskola. Att lära sig sätta Gud först och inte bara ha honom i bakfickan. Ansök idag, det kommer bli så bra.